för trappan här. Då drog han sabeln Bernadotte och några skottsmän, och några vinare föll blödande ner mot golvet. Och i det tumultet och kaoset som uppstod här så hörde de plötsligt hur kejsarens husarer kom dit. Those men on grey horses are terrifying. They are the noblest cavalry in Europe and the worst led. That may be. That may be. But we'll match them with our lances.